tjockare. När vi lägger ihop alla moment så tappar en del bort andningen, armarna och en del tappar huvudet och den fina streamline och flyt som vi övar på i början. Det här gäller att öva mycket och länge på. Och jag tror de kommer klara av det. Men det kommer bli tuffare. Nästa gång övar vi dyk och voltvändningar. Börja simma eller skjut, för ingen håller din hand. Oj, oj, oj. Dyk och voltvändning. Det låter avancerat. Men det är riktiga tuffingar vi har att göra med, så de löser nog även det. Simma eller sjung, för du har bara en chans och på botten vill ingen vara.